Hej alla, vi får också väldigt mycket frågor för tillfälle om kan jag sälja nu, kan jag köpa nu, kan jag värdera nu, vad ska hända sen? Och svaret är ja, absolut. Det går jättebra att sälja just nu. Det går jättebra att köpa just nu och det går jättebra att värdera just nu. Vi kan titta på alla möjligheter. Jag ska bara göra så här så att alla ser. Ja, har jag skrivit där på tavlan. Vi får kanske anpassa oss lite eller göra det på ett lite annorlunda sätt. Men vi hjälps åt så fixar det sig. Det går jättebra. Så att fortsätta att engagera er och vara i kontakt med oss. Sköt om er, ha det gott.